Att avsluta. Kammaren övergår nu till att debattera justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, Socialdemokraternas svar på interpellation 262 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, angående karens vid ansökan om medborgarskap. Ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. Ludvig Aspling har frågat mig om reglerna om karenstid vid ansökan om svenskt medborgarskap bör ses över, samt om den statistik som finns angående tillämpningen av karensregeln är tillräcklig. Ett av villkoren för att bli medborgare efter ansökan är att man har haft och kan förväntas komma att ha ett hederligt levnadssätt. För att kunna bedöma detta gör Migrationsverket bland annat slagningar i Polismyndighetens belastnings- och misstankeregister och i Kronofogdemyndighetens register. I ärenden om ansökan om medborgarskap så begär Migrationsverket dessutom alltid ett besked från Säkerhetspolisen om huruvida det finns några hinder av säkerhetsmässig karaktär mot att bevilja svenskt medborgarskap. Enligt praxis gäller olika karenstider, om sökanden har begått brott eller har skulder. Vid beräkningen av karenstidens längd görs en helhetsbedömning av omständigheterna i det enskilda fallet. Enligt praxis så tillämpas en karenstid om 25 år för förvärv av svenskt medborgarskap för personer som har varit verksamma i eller har haft ett bestämmande inflytande över en organisation om vilken det är känt att verksamheten innefattar systematiska, omfattande och grova övergrepp. Migrationsöverdomstolen har i ett avgörande från 2019 uttalat att karenstid om 25 år bör uppfattas som ett riktmärke i prövningen. Karenstiden kan därför såväl överstiga som understiga 25 år. Vid andra brott gäller andra karenstider. Som exempel kan en person som i Sverige döms till ett års fängelse i regel bevilja svenskt medborgarskap först 7 år efter att brottet begicks. Handlingar som kan innebära att karenstid tillämpas är allt från betalningsanmärkningar till grova brott mot mänskligheten. Det är inte möjligt att i medborgarskapslagen i detalj reglera detta. Direktiven till utredningen om språk- och samhällskunskapskrav för svenskt medborgarskap och andra frågor om medborgarskap innefattar redan idag möjligheter att utvidga prövningen av hederligt levnadssätt i medborgarskapsärenden. Utredningen ser bland annat över frågan om det i anmälningsärenden för personer som är över 15 år bör införas ett krav på att den anmälan gäller inte är dömd för allvarlig brottslighet. Från och med 2019 så började Migrationsverket systematiskt föra statistik över antalet sökanden som får avslag på grund av den så kallade 25-årsregeln. Därmed kommer vi att få en tydligare bild av hur denna tillämpas. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, vem som helst bör inte få bli svensk medborgare. Men så verkar ju tyvärr fallet vara idag, vilket gjorts mer än övertydligt i fallet om vår andra försvarsminister Nadia al-Shamari. Det finns mycket man kan säga om den här härvan, men det som kanske är mest uppmärksammat och mest uppseendeväckande är Migrationsverkets tolkning av medborgarskapslagen och det beslut från 2004 som innebär att personer som har haft ett beslutande inflytande över en organisation som begått systematiska och omfattande och grova övergrepp ska få en karenstid om 25 år när de söker om medborgarskap. Migrationsverkets generaldirektör hävdar att karensen inte tillämpas på tjänstgörande i nationella arméer om man inte också kan fastslå personligt ansvar för en viss gärning. Och att karenstiden främst rör personer med bakgrund inom säkerhets- och underrättelsetjänst. Men det finns ju riktlinjer i förarbeten och praxis som säger någonting annat. Migrationsöverdomstolen har tolkat regeln i ett par fall från 2007 och ett från 2019 som statsrådet nämner i sitt svar. Och i samtliga fall beslutade man om karens. Enligt domskälen i samtliga fall räcker det med att personligen har varit verksam i eller haft ett bestämmande inflytande över organisationen i fråga. Domstolen noterar dessutom uttryckligen att, och jag citerar här, i regeringens praxis uppställs inget krav på att den enskilde själv ska ha varit direkt eller indirekt delaktig. Slutcitat. Det faktum att både regeringsbeslutet och praxis stödjer sig på just deltagande utan att ta hänsyn till den specifika typen av organisation gör att generaldirektörens påstående delvis saknar stöd i rättskällorna. Uttalandet måste istället ses lite grann som Migrationsverkets egen och mycket mer restriktiva tolkning, vilket är ett typexempel på den destruktiva inverkan som myndighetsvänstern tillåts ha över svensk offentlig förvaltning. Mot den bakgrunden skulle jag vilja fråga statsrådet om man tycker att det är rimligt att karensregeln inte tillämpas på personer som varit verksamma i till exempel nationella arméer som Saddam Husseins och som har begått människorättsbrott utan då att man kan styrka det personliga ansvaret. Regeringen har ju tillsatt en ny
medborgarskapsutredning. Och det vore ju lämpligt att ge tilläggsdirektiv för att just se över det här kryphålet. Statsrådet nämner ju också det i svaret till interpellationen. Men jag tycker ändå att man försöker slingra sig lite grann vad gäller de specifika frågorna. I svaret står så här, jag citerar: enligt praxis tillämpas en karenstid om 25 år för förvärv av svensk medborgarskap för personer som varit verksamma i eller haft ett bestämmande inflytande över en organisation om vilket det är känt att verksamheten innefattat systematiska, omfattande och grova övergrepp. Men det stämmer ju inte eftersom Migrationsverket beslutat att karensen inte ska tillämpas på till exempel Al-Shammari, trots att man visste att han i allra högsta grad haft ett bestämmande inflytande över Saddam Husseins armé. Vidare står att utredningen ser bland annat över frågan om det i anmälningsärenden för personer som är över 15 år bör införas ett krav på att den anmälan gäller, inte är dömd för allvarlig brottslighet. Det är ju det som statsrådet hänvisar till. Men det har ju inte riktigt någonting med det här att göra. Alltså personer som sysslat med folkrättsbrott kan ju oftast inte få medborgarskap genom anmälan. Anmälningsärenden handlar ju i de allra flesta fall om barn med en viss anknytning till en svensk medborgare. Så det är ju inte riktigt aktuellt vad det gäller just den här gruppen som vi pratar om nu. Så jag skulle vilja ha ett lite mer ärligt och rakt svar. Tycker statsrådet att den här regeln tillämpas på ett rimligt sätt när man ser att exempelvis generaler i nationella arméer som utan tvekan har gjort ganska avskyvärda saker kan få svensk medborgarskap utan karens? Tack. Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack för talman. Det är klart att vi ska inte ha några säkerhetsrisker som svenska medborgare. Och vi ska inte heller ha folk som har begått krigsbrott eller andra svåra brott som svenska medborgare. Därför så finns den regeln som ju, vi talar om här. Nämligen att man ska ha haft eller kan förväntas ha ett hederligt levnadssätt. Och det tillämpas av Migrationsverket. Migrationsverket avslår varje år tusentals ansökningar om medborgarskap, varav ungefär lite drygt 1 000 faller på just vandel, det vill säga att man till exempel har begått brott. När det gäller säkerhetsärende så finns det numera ett bra samarbete mellan Migrationsverket och Säkerhetspolisen. Ett mycket närmare samarbete skulle jag vilja säga än vad som var fallet för bara 4-5 år sedan. Där man nu har en mycket mer, ska man säga, utbyggd kontroll över vad det är för typ av ärende vi talar om. När Säkerhetspolisen upptäcker kopplingar till exempel till ett terrornätverk, då blir det naturligtvis nej. Och de i prövningen, de prövningar kan sedan överklagas till regeringen. Och när det kommer till regeringen så är det jag personligen faktiskt som hanterar, eller det är regeringen som beslutar, men det är jag som är beredande statsråd för de ärendena. Och det finns ett antal sådana ärenden per år. Jag har aldrig under de ärenden som jag har hanterat gått emot Säkerhetspolisens rekommendation när det har handlat om den här typen av ärenden. Anta då att situationen har varit när det här prövas av domstolar eller av Migrationsverket. Situationen har varit att man för länge sedan var inblandad i en militär konflikt där den sida man så att säga stred för begick grova övergrepp. Men att man därefter har levt ett hederligt liv och förväntas leva ett hederligt liv där också framöver. Då finns ju den här karenstiden, för det är den vi pratar om så att säga. Och man kan bli svensk medborgare. Och där är riktmärket 25 år. Men det kan vara längre tid, det kan vara kortare tid också. Det beror helt och hållet på hur det enskilda fallet ser ut. Den praxisen, den sätts ju numera av domstolarna. Med den nya utlänningslagen från 2006. Det är inte regeringen längre som sätter så att säga den praxisen. Alltså Ludvig Asplings fråga, så finns det tyvärr ett par fel. Ett uppenbart fel, kanske inte det allra största, det är att intervjun i Aktuellt var den 25 november, inte den 29 november, men det är kanske inte det stora. Men ett större fel är att Ribbenvik, ju, i motsats till vad Ludvig Aspling påstår i sin fråga, så nämner Ribbenvik i den intervjun aldrig individuellt ansvar. Det är faktiskt inte så. Utan han säger att personer som är verksamma i organisationer som är direkt involverade i mord, utomrättsliga avrättningar etc. Men han knyter det inte till något individuellt ansvar. Och därmed, och det är ju linjen med den praxis som finns, man behöver inte visa att den sökande själv har gjort sig skyldig till den typen av brott. Det räcker med att man har varit verksam i en sån organisation eller har haft ett bestämmande inflytande, vilket ju är detsamma egentligen. Har man haft ett bestämmande inflytande har man också varit verksam i den organisationen.
Det bekräftas ju då också av den färskaste praxis som finns, som Aspling inte nämner i sin interpellation, men som jag tar upp i mitt svar, nämligen det rättsfall som finns från sommaren 2019 av Migrationsöverdomstolen. Där avslogs ju en persons medborgarskapsansökan för att en sökande just varit involverad i en sån organisation, utan att man så att säga kunde knyta den sökande just till exempelvis krigsbrott, utan att det räckte att en sökande hade varit involverad i en sån organisation. Så det krävs alltså inget individuellt ansvar, och det har generaldirektören heller aldrig hävdat. När det sen slutligen gäller statistiken så ska jag säga att det är alltså första gången vi får statistik på detta. Migrationsverket kommer naturligtvis att förfina den ytterligare. Det vet jag att verket håller på med, och det behövs inget särskilt uppdrag för det. Tack för talman. Tack för det. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, varsågod. Ja, tack fru talman. Fallet Al-Shammari är ju nästan en perfekt ögonblicksbild av Sverige år 2019 och de verkliga effekterna som socialdemokratisk offentlig förvaltning har. När det är en man som tidigare tjänstgjort som general i Saddam Husseins armé, som troligtvis varit i alla fall delvis medskyldig till fruktansvärda övergrepp mot sin egen befolkning, som innehar en stark maktposition inom militären och som sannolikt har både goda ekonomiska resurser och ett brett internationellt regelverk eller nätverk, och som absolut inte har några som helst skyddsskäl överhuvudtaget, men som ändå kommer till Sverige och söker asyl eftersom man vet att i Sverige styr ett parti som för länge sedan slutat bry sig om vem som flyttar in. Mannen får naturligtvis omedelbart ett permanent uppehållstillstånd under falsk identitet, eftersom, ja, varför inte? Och dessutom medborgarskap ett par år senare, trots att säkerhetspolisen visste vem personen var och visste också att han hade ansökt under ett annat namn. Kort efter att han fått medborgarskapet åtalas mannen för misshandel och grov fridskränkning mot familjemedlemmar, men åtalet läggs ner strax före rättegång. Enligt uppgifter till SVT var det efter påtryckningar från målsäganden. Några år senare tillträder mannen som Iraks försvarsminister, och i samband med detta förekommer uppgifter i irakisk media om hans svenska medborgarskap, men ingen inom de mycket påkostade svenska utrikesmyndigheterna verkar vara tillräckligt intresserad av att göra sitt jobb för att faktiskt följa vad som sägs i Sverige i lokala medier. Mannen är dessutom både misstänkt för brott mot mänskligheten och samtidigt långtidssjukskriven och uppbär bidrag från Försäkringskassan. På samma gång som vanliga svenska cancerpatienter som inte medverkar till folkmord eller människorättsbrott kastas ut och tvingas söka jobb. Eller sammanfattningsvis, klassisk socialdemokratisk politik. Vad det gäller det som statsrådet framför om fallet från 2019 så är det ju alldeles riktigt att vad domstolen säger där är att det går bra att avslå en ansökan även om det är så att man inte har knutit det till en specifik gärning. Det stämmer ju. Men det är inte riktigt det som den här interpellationen handlar om. Det den handlar om är att Migrationsverket fattar beslut om att inte avslå en ansökan. Alltså Migrationsverket beviljar en ansökan för en person på grund av att man inte har kunnat knyta det till en viss gärning. Jag och migrationsministern gör olika uppfattningar om det uttalande som Ribbenvik gjorde. För mig så låter det helt uppenbarligen som det han säger är att man måste kunna knyta en sån här person till en viss gärning för att kunna avslå ansökan. Och det var därför som hans ansökan seglade igenom. Vad skulle annars skälet vara? Svenska myndigheter visste ju vem man var. Vad är det som har gått fel? Om det är så att man generellt ska avslå ansökan i sådana här fall, så som migrationsministern påstår, ja, då är det ju någonting annat som har fallerat. Då har ju Migrationsverket fattat ett uppenbart felaktigt beslut. Nu har jag full insikt i att vi inte kan stå och diskutera enskilda fall, kanske på det sättet. Det ska man ju inte göra i talarstolen, även om det är många som brukar använda dem som exempel för att peka på en större trend. Men vad är det då som gör att Migrationsverket i den här typen av ärenden kan bevilja medborgarskap till personer som har tillhört nationella arméer som uppenbarligen har gjort sig skyldiga till ganska grova människorättsöverträdelser? Vad är det som har gått fel? Tack. Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Ja,
Tack, nej, vi kan inte, framförallt kan inte jag stå och göra bedömning av enskilda fall. Därför att då skulle jag göra mig skyldig till ministerstyre och lägga mig i sådana bedömningar som Migrationsverk och domstolarna ska göra. Så det kan jag inte göra. Däremot kan jag förklara hur regelverket ser ut. Och det ser ut på det sättet som jag förklarade tidigare. Det vill säga, om det finns en säkerhetsrisk i en sökande, för en sökande då, och Säpo upptäcker detta och har information utav det, ja, då blir det ju regelmässigt nej. Sen kan man överklaga det till regeringen. Då är det jag som hanterar de frågorna. Jag kan försäkra Ludvig Aspling om att jag tar mycket allvarligt på de ärenden som kommer till regeringen och ser vilka information som där finns kring de enskilda ärendena. Och jag har hittills aldrig gått emot Säkerhetspolisens rekommendation kring något enskilt medborgarskapsärende i den här delen. Säger Säkerhetspolisen att nej, här finns det sådana kopplingar till exempel terrornätverk eller någonting annat, och därför så avråder de från medborgarskap, ja, då blir det också ett nej rakt upp och ner. Sen är det ju då så att nu glider Ludvig Aspling lite på vad var det egentligen generaldirektören sa. För jag pekade ju på att påståendet i interpellationen om vad Mikael Ribbenvik, generaldirektören, har sagt, det är faktiskt inte korrekt. Mikael Ribbenvik talar inte om något individuellt ansvar, utan uttrycker sig på ett helt annat sätt. Så att det här glider Ludvig Aspling på sanningen för att förstås försöka göra en poäng. Det är inte första gången man ser just Sverigedemokrater göra på det sättet. Det vill säga, tro att vi inte kontrollerar källan, för det gör vi ju. Alltså när vi ser ett sånt här påstående, då går vi till källan och ser vad var det egentligen som sades. Så ni kommer inte komma undan med den här typen av glidningar. Utan vi kontrollerar sånt och vi ser vad det egentligen var som har hänt helt enkelt och vad som har sagts. Och generaldirektören pratar alltså inte om något individuellt ansvar, utan uttrycker sig på ett helt annat sätt. Och han uttrycker sig enligt min uppfattning precis på det sätt som praxis faktiskt gäller. För hur praxis gäller. Nej, fru talman, vi ska inte ha några säkerhetsrisker som svenska medborgare. Vi ska inte ha folk som begått krigsbrott eller andra svåra brott som svenska medborgare. Det finns ett regelverk för detta och det tänker vi se till att upprätthålla. Tack, fru talman. Tack så mycket, Ludvig Aspling, Sverigedemokraternas slutreplik. Varsågod. Tack så mycket. Ja, jag kan också försäkra Morgan Johansson att det inte är så att vi glider på sanningen här med flit. Om det är så att jag missuppfattar det, så be om ursäkt för det. Men när jag såg intervjun med Mikael Ribbenvik så var det för mig tydligt att det var så han uttryckte saken. Men jag kan ha missuppfattat det. Jag har en ytterligare fråga här innan vi avslutar. Säkerhetspolisen visste ju då att Nadja al-Shamari varit verksam inom Saddam Husseins armé. Delvis som general då, vid tillfället då han fick medborgarskap. Den andra omständigheten som gör den här historien lite märklig är att det namn som den här personen använder i Sverige är ju inte Nadja al-Shamari, utan han har ju ett annat namn i folkbokföringen här. Det innebär ju att han har ansökt om medborgarskap under falsk identitet och att svenska myndigheter faktiskt kände till det vid tillfället när de beviljade det här medborgarskapet. Så med tanke på de enorma problem som vi har med falska identiteter, varför finns det inte något absolut förbud mot att bevilja den här typen av medborgarskap? För han har ju faktiskt ett annat namn. Tack. Tack så mycket, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Slutreplik, varsågod. Ja, tack, fru talman. Om Ludvig Aspling antyder att Säkerhetspolisen inte gör sitt jobb, så vill jag nog påstå motsatsen faktiskt. Säkerhetspolisen och Migrationsverket har ett väldigt nära samarbete kring alla de ärenden som vi här har att hantera. Och när Säkerhetspolisen upptäcker att det kan finnas så att säga oegentligheter, då slår man också larm. Och min bild är den att Migrationsverket naturligtvis lyssnar väldigt noga till vad Säkerhetspolisen säger. Blir det sen överklagande, ja, då går det till regeringen och där följer vi. Som sagt, alltid skulle jag vilja säga, hittills i vart fall, så vad Säkerhetspolisen har sagt. Sen kan inte jag gå in i enskilda ärenden naturligtvis, det kan jag inte göra. Men jag kan försäkra Ludvig Aspling om att såväl Säkerhetspolis som Migrationsverk tar mycket allvar på den här typen av ärenden. Sen beror det naturligtvis på vilken information man har i det enskilda fallet, och då är det myndigheterna som ska göra den bedömningen. Ludvig Aspling tillstår sedan i debatten att han kan ha missuppfattat det. Det har han gjort enligt min uppfattning. Det finns ingen formulering om individuellt ansvar. Generaldirektören har i sitt uttalande hållit sig till den praxis som finns. Och det är klart att hade han inte enligt
Ludvig Aspling inte glidit på sanningen så att säga som han nu har gjort, och kanske den här interpellationsdebatten aldrig hade kommit till stånd. Men återigen, vi kontrollerar källorna, så påstår inte någonting i en interpellation som sen visar sig inte vara sant. Tack för talman. Tack så mycket, och därmed var debatten med anledning av interpellation 260.